Kör vi. Lite La Trappish. Nej. Fan, inte La Trappish. Jag menar vi ska köra lite Leffe. Abaye de Leffe. 6,5% blond. Kommer in på 6,5%. Anor från 1240. Den har överlevt allt möjligt. Så att det är ett bryggeri som har funnits med länge. De brygger på samma ställe som det bildades 1240. Så det är bland världens äldsta bryggerier egentligen. Ägs utav InBev idag. Kommer in på 6,6%. Inte 6,5%. Så det är intressant. Den här kostar 38 euro. Så att ni vet. Så ni vet priset, va? Ganska färsk, går ut i maj så att den är färsk. Jag har druckit lite från den här, ni ser det i hälften. Det är bara 9 dagar kvar innan de menar på att bäst före datum är typ... Man kan fortfarande dricka den, det är inga problem. Men alltså, man har typ 30 dagar på sig att ha den här höga kvaliteten. Då så, då häller vi upp, inget snack. Fin färg, bra skumkrona. Ni ser, den är inte så superkolsyrad, men den har ändå kolsyra. Ser ni? Jag vet inte om ni kan se det. Men den har ändå kolsyra, för vad Perfect Draft så har den här ändå kolsyra. Den här är på 3 grader, eller vad är den? Ja, men 3 grader, så den är väldigt kall. Så den har fortfarande kolsyra den här. Flaskan har jag gett i betyg 3,75. Jag gav Leffe Brune 4,25. Så att Leffe Brune är amazing. Vi tar och sniffar. Nu har jag inte druckit den här på typ 5-6 dagar. Men det är så här. Maltig underton med bananighet och kryddnejlika. Det är det man känner av den här. Och den har den här örtiga, bananiga, lite så här mariekex, lite banankaka stuk över det hela. Så gillar man så här banankaka belgiska, så är det här någonting för dig. Ni vet vad jag menar när jag menar med banankaka, den här maltiga, fylliga, smakrik och sån här så krämig och god. Vi kör, skål. Alltså den är iskall. 3 grader är lite för kallt. Men den är alltså det går att dricka den på 3 grader. Det är det som är sjukt med den här läffen, alltså. Den är så otroligt god och den går att dricka nästan hur du vill dricka den. Hur vill du dricka läffen? Eftersom att den har så låg kolsyra så går det att halsa den. Men den är så kall så det går ändå inte riktigt att halsa den. Jag skulle ändå rekommendera att ni dricker den här vid 8 grader. Vill ha den kall, fine. Inte lägre än 6 grader. Men 8 grader... Jag tror att då är den som absolut bäst när det gäller smaker. Om du vill ha mycket smaker så är det 8-10 grader. Då är den fortfarande kall och god, men ändå det finns smak. Det kan drickas varmare också. Men jag tycker om att dricka den med 8-10 grader. Då får du fortfarande kall. 12 grader går också, absolut. Drick den varmare om du vill. Det går, det är läffen. Men den här är iskall nu. Den är som en iskall lager. Den är helt sjuk. Helt sjuk. Det här är en jättesmakrik lager. Typ som en julöl. Fast det är en ale. Det är inte julöl eftersom att de är mörka. Men det är samma koncept som julöl. Den kan nästan smaka som en brown ale. Eller typ som en Leffe Brune. Den här aliga, fruktiga, kryddiga, kaffe, choklad. Den här har samma sak. Den är så här bakverk. Banan.
Den här är sjukt bra. Jag har druckit flaska, 3,75 betyg. Jag har druckit La Trappe. La Trappe är en bra konkurrent till den här faktiskt. De är nästan likvärdiga. Jag kan inte exakt komma ihåg. Jag gav La Trappe en 4 betyg. Den här är ju också typ en 4, om inte mer. Men jag tycker väldigt mycket om den här. Nu är den iskall. Men smaken är verkligen där. Jag kan dricka den här iskall. Den blir lite vattnigare tyvärr. Den blir tyvärr lite vattnigare när den är så här kall. Den tappar ju ganska mycket, men som en öl. Den har låg bäska, den är krämig, den är smakrik, den är snäll, den är skön krydda, kryddnejlika, den har den här bananiga tonen. Den är liksom lite kryddörtig. Det här är en utmärkt öl. Du kan dricka den när som helst, hur som helst, hur du vill. Och på Perfect Draft, jag måste säga att det här är en av de bättre ölen på Perfect Draften. Så har inte du testat Leffe på Perfect Draft, Leffe Blond, gör det. Den är utmärkt. Är den bättre än Triple Carmeliet? Där har vi en annan. Triple Carmelieten, den är en 8%are. 8,5 ibland, 8,1 på Perfect Draft. Triple Carmelieten är för mig bättre öl. Men den är svårare att dricka. Men den är godare. Om du kan hålla den på rätt temperatur. Om du kopplar ur den här, drar ut keggen en stund. Och gör så att den blir lite varm innan du börjar servera den för dina gäster. Då tycker jag att Triple Carmelieten är vinnaren av de här. Men overallbetyget Leffe Blond. Den kan du dricka kall, varm, hur så, hur du vill dricka den. Alltså svep den. Drick den som en fucking lager. Det går att göra det också. En riktigt smakrik, kraftig lager med mycket smak liksom. Det går. Även fast det inte smakar en lager, men det går. Det går att göra det. Utmärkt öl. Betygmässigt, jag kommer ge den faktiskt en Kullberg Approved 4. 4,25. Utav 5. På Perfect Draft får den 4,25 utav 5. Det är precis samma som Leffe Bruni. Jag gav den 4,25 utav 5 också. Så båda har fått samma nu. Men om jag fick välja, vilken skulle jag köpa? Leffe Bruni eller Leffe Blond? Min preferens, Leffe Bruni. För Leffe Bruni, den dödar allt. Får ni tag i däremot Leffe Noel, deras Christmas Edition öl, köp den. Den dödar allt. Jag gav den också 4,25. Men jag tror att om jag testar den igen idag, det är en 4,50. Leffe Noellen är, oj, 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 den är sjukt god. Jag kommer köpa den nästa år i alla fall, inte i år. Den sålde slut snabbt. Och svenska Perfect Draft-sidorna är sämst, de suger. Men för ett år sedan, två år sedan när jag började med Perfect Draft, då kunde jag beställa från Frankrike. Och då beställde jag därifrån. Så därför kunde jag testa La Trappe och vissa ölsorter där. Så de hade fler ölsorter, men tyvärr, jag valde många ölsorter som senare släpptes i Sverige. Och sen kunde jag bara beställa från Sverige. Men jag kunde ändå testa ganska många. Jag har ändå gjort ganska många Perfect Draft videos här. Så om ni går in på min spellista, då kan ni se det. Jag har gjort många Perfect Draft videos här. Och det är från många är från när man kunde beställa utanför Sverige. Jag tycker det är en dunderöl i alla fall. Så 4,25 i betyg utav 5. Kullerbeer Approved, mycket väl godkänt minus. Jag gav Triple Carmelieten också 4,25 utav 5. Men det är samma sak där. Eller gav jag den så, eller gav jag den 4,5. Men det är samma sak där. Den är bättre, Triple Carmelieten. Men den här är bättre overall. Du kan dricka den här som helst, hur som helst. Medan den är lite svår att dricka, Triple Carmelieten. Den är lite mer speciell, men den är dunder. Det är allt jag har att säga. Men i alla fall, alla de här får skitbra betyg. Alltid på Perfect Draft. Allting bara smakar så mycket godare. Nästa gång jag ska beställa någonting. Jag har typ testat alla Perfect Draft ölen nu. Som finns i Sverige. Så det är tråkigt. Och jag vill ju bara egentligen bara testa en öl. Och sen är jag klar. Jag vill inte dricka den igen. Men det kan bli så att jag kommer köpa hem en ölsort som jag har druckit tidigare. Och då kommer det i sådana fall bli Jupiler. Det kommer bli Jupiler, en av dem som jag rekommenderar starkt. Har ni inte testat Jupiler
Lageröl. Jag tycker den är skitbra. Alltså den är right back my alley. Jupiler är typ som Stella Artois skulle ha varit egentligen. Stella Artois har ju ändrats sedan 80-talet. Medan jag pratar med människor och på forum och grejer, de säger Stella Artois, för på 80-talet var någonting helt annat. Idag den är inte så. Men i alla fall, Jupiler rekommenderar starkt. Så att köp på den. Annars, för min del, jag måste ju testa någonting annat. Jag kan ju testa den här Siden. Den har jag inte testat. Och så finns det den här Goose Island Lager. Det är väl den då som inte jag heller testat. Som inte jag tror är så bra. Men ja, jag ska ju testa den med. Men det var allt för mig. Tack för att du tittade. Ha det bra där hemma. Så ses vi igen. Och jag tror att det är julafton den här släpps. Så god jul på er allesammans. Och gott nytt år snart igen. Eller jag säger gott nytt år, men god fortsättning. Sen är det nyår. Vi får se vad det blir för bira då. Hej då.